Vem är du? Det vet du godt. Jeg er så heldig. Ja, jeg vet det. Hej, vi er så nice. Tak. Velkommen, Gustav. Gustav flytter ned til os. Er han hans familie nu? Det har vi det hele tiden med. Han hater mig. Ja, selvfølgelig hader han dig. Du er hans far. Du må bare finde dig i. Når det er Amanda, med min stive mor. Hvilken er din älsklingsfärg? Jeg har aldrig riktigt så mycket kompisar. Det er heller ikke. Kia, Anne. Tillykke. Vem var den första du hade sex med? Spør du alle om det? Vad är du mest rädd för? Att det hela försvinner. I vissa tillfällen är jag bra. Vad fan är det två gånger? Det är inte någon av oss som ska säga något till Peter. Skott mig! Jag är nöjd till att inberätta det här. Han gör det inte med vilja. Vi är en familj, Gustav. Och i en familj så måste man kunna lita på varandra. Och kan vi inte det så kan vi inte ha det boende här. Du ska lämna mig. Pappa! Pappa! Någon gång är det där sker och det där inte må ske.